Okej, nu rullar vi. Alltså, nu kör vi. Jag ska du stå så där? Jag tänkte att det skulle vara fin, alltså så här, lite så här heroisk inledning med att här står vi. Här står vi samlade för att vi oss ut på den här resan. Aha. Eller tycker du att det är lite dramatiskt kanske? Ja, nej, det spelar inte med någon roll. Kör du. Ja, jag kör. Måste du vara så nära? Ja, det är kameran. Vi har inte haft tid för smink, jag vill inte att du är så nära mitt ansikte. Nej, okej då. Tack, så. Okej. Ja. Kör. God kväll, kära tittare. Idag har vi tagit oss ut till... Vänta, ta om det. God kväll, kära tittare. Ikväll har vi tagit oss ut till Knutby sjukhus. Där Dr. Von Fossmo begick sina... ska jag säga horribla? Ja, eller hemska. Hemska, sina hemska. Men du får ju ta det från början. Vi ska ju ha det här som en one shot. Okej. Så. Nu står jag här. Ja. Välkommen, kära tittare. Vi befinner oss i Knutby hospital. Där Dr. Von Fossmo begick sina hemska mord mot alla sina patienter här under 1870-talet. Vi ska ikväll ta med på den resan genom de horribla våldsbrott som han begick den där kvällen. Häng med här. Ska det vara så? Ja, det är klart. Eller, tror du bara att något drag också. Men det är väl. Och det är ingenting. Då går vi vidare här. Inte så nära. Nej, men det är du som går nära mig. Du som står. Backa lite. Kan du backa? Ja. Ska du inte prata med oss nu? Nu ska vi vidare in i de djupare delarna av... de djupare delarna av hospitalet. Häng med. Här då har vi ju den långa mörka korridoren. Okej. Okay. Jag följer med dig. Ja, här då. Här då. Nu. Så var vi ju... här var vi ju rummet där doktorn och tidigare hängde upp sina lik här då. Du får lysa på lite sådär, ja. Här då, in i detta rummet, så hängde ju doktorn upp sina lik på sina krokar här, va? Så kan du se. Ja. Eller, säg det igen, jag sa ja där. Ja. Här då hängde ju doktorn upp sina offer på krokar och lät dem tömmas på blod. Som han sedan drack och gjorde diverse hemska blodrätter på. Såsom blodkorv, blodpudding och... palt. Blodpalt, tack. Så, ja, så det här är då själva hjärtat i hans sjuka hjärna. Som har ett hjärta. Nu går vi vidare. Nu ska vi se. Ska vi bara... ja, stanna. Och här då har vi ju det mest horribla. Nu syns ju ingenting. Jag ser heller ingenting. Där nere, såg du inte? Nej, jag ser ingenting. Titta nu. Vänta. Det syns ingenting. Kom igen. Vad svärd var det nu? Vad fan? Jag får zooma in lite för att se om det. Nej, jag kan inte se någonting här. Det är mörkt. Såg du något? Men det var ju någon där. Nej, det är ingen där. Vad är det? Nej, men nu måste jag zooma lite. Men, var det något där borta? Ja, men det var ju något där. Ser du inte? Nej, jag ser ingenting nu. Men det är något som lyser där nere. Hallå? Hallå? Det är ingenting. Jag såg mycket som helst. Det syns ingenting. Jag såg att det var någon där nere.
Ja, nu ser jag att det är tunnel. Nej, vänta, släck! Släck! Va? Är det något där nere? Är vi färdiga här nu, kanske? Nej, vi ska fortsätta. Om du vill filma Melodifestivalen så måste du faktiskt anstränga dig lite. Du måste ju lysa, du kan inte ens slakna. Det är inte jävla nya mobiler som... Så. Mm. Vad är värst? Du, jag tänker inte vara här nu. Jo, kom in. Nej, det där var... Det är en... Det är inte mycket kvar. Ja, det där är en kameraman. Eller kvinna. Det är ingen man. Det kan vara vilket kön som helst. Men jag skiter väl vilket kön det är. Du sa kameraman. Det ja, men kamera... Kameraskötare. Den är... Nu går jag härifrån. Nej, kom nu. Det är bara ett rum kvar, sen går vi. Ett rum kvar, så får du en glass. Kom nu. Kom nu. Jag tycker inte ens om glass. Jag gillar glass. Ja, det är bra för det. Kan det puttas lite mer kanske? Så det var ju här inne då. I detta rum som... Hör du det där? Vad var det? Det var han! Såg du att det var han? Han är här! Alltså vad är det där? Han satt ju där. Det är en hand ju. Det är handen som han hade den här handen som han hade. Han höll i handen som han hade. Som han jag har ingen lust att vara här nu. Nej, jag tror jag har det nu. Ha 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 ha!